Om Lucia gick ensam här idag, ja då skulle ju sången bli väldigt svag. Vi kan inte ha något Lucia-tåg utan tomta, tomta, tomtarna. Vi kan inte ha något Lucia-tåg utan tomta, tomta, tomtarna. För vi ska lussa, för vi har kompisar i Kungaskogen. Yay! Så roligt vi ska ha det. Och så måste ni ju komma ihåg, ni ska sjunga, inte skrika högt. Sjunga. Ja, kan ni göra det? Det är jättebra. Nu ska vi gå lussa för Bitis och Elgivis och alla våra kompisar. Okej, okay? Är du med? Ja. Ute är mörkt och kallt i alla husen. Lyser nu överallt.